Exponentialfunktioner. En allmän form skriver man exponentialfunktioner på. Y är lika med C gånger A upphöjt till X. Och C och A, det är då konstanter. Och det kallas exponentialfunktion för att vi har X i exponenten. C kan man se som ett startvärde och A kan man se som en förändringsfaktor. Ett exempel, det kan se ut så här. 2000 gånger 1,03 upphöjt till x. Då är 2000 startvärdet och 1,03 är förändringsfaktorn. Och beroende på vad x är så multiplicerar vi alltså förändringsfaktorn med sig själv ett antal gånger. Och vad betyder då 1,03? Jo, det betyder att det är 100% plus 3%. Det blir 103% och därför så har vi 1,03. Så det betyder alltså att det är en ökning med 3%. Så i det här fallet då så har vi 2000 multiplicerat med 1,03. Om vi då antar att x det är år till exempel så ökar det med 3% varje år. Ett annat exempel kan vara att vi har 500 multiplicerat med 0,85 upphöjt till x. Då är 500 startvärdet och 0,85 är förändringsfaktorn. Och då innebär det att vi har 100% minus 15%, det är 85% som är 0,85. Alltså betyder det att i det fallet så har vi en sänkning med 15%. Så vi räknar på förändringar på olika sätt och så använder vi en förändringsfaktor upphöjt till x. Och beroende på vad x då är så blir det en förändring. Vi ska ta ett exempel. Vi har formeln y är lika med 2000 gånger 1,2 upphöjt till x. Så, det är en modell för antalet bakterier i ett livsmedel efter x dygn. Då har vi formeln och så vet vi att x det står för antal dygn. Och så ska vi då börja med att titta på med hur många procent ändras antalet bakterier varje dygn. Ja, då måste vi titta på förändringsfaktorn. Då kan vi skriva en lösning så här. Eller resonera på det här viset. Att förändringsfaktorn, den är ju 1,2. Det betyder alltså att det är 100% plus 20%. Alltså ökar antalet bakterier med 20% varje dygn eftersom x var dygn. Svar 20% ökning. Så förändringsfaktorn talar om för oss hur mycket någonting ökar eller minskar. Vi tar det här exemplet igen. Fortfarande samma formel och modell. Men nu ska vi göra en värdetabell för några olika värden på x. Vi har för x 0, 2, 4, 6 och 8. Alltså för 0 månader, 2, 4, 6, 8 månader. Och så ska vi även rita grafen, så ska vi titta på den. Då gör vi en värdetabell. Vi skriver upp x och y. Och sen så har vi fått här att vi ska använda dessa åren, eller månaderna för x. Efter 0, 2, 4, 6, 8. Sen får vi då ta ett värde i taget och sätta in det i formeln. Om vi börjar med att sätta in 0. 2000 multiplicerat med 1,2 upphöjt till 0. Då kan vi komma ihåg att tar vi någonting uppe till 0 så blir det alltid 1. Då betyder det att det blir alltså 2000. Då får vi in 2000 när x är 0. Så fortsätter vi med när x är 2. Då räknar vi ut det och får vi att det blir 2880. Sen sätter vi in 4.
då får vi att y är 4147. Vi sätter in 6, då får vi 5972 och 8 får vi 8600. Då har vi fått ett y-värde för varje x-värde. Och vi ska även rita grafen. Nu har vi inget rutat papper här. Jag ska försöka göra det så bra det går. Vi har en y-axel och vi har en x-axel. Och så gäller det att sätta ut rätt enhet på axlarna också. På x-axeln kan vi ha dygn. Och på y-axeln har vi då antal, eller stycken. Och så får vi gradera axlarna. Och vi sätter 2004, 8 och 10 000. Och så får vi sätta ut den första koordinaten. Det blir då 0 och 2000. Då hamnar den ju där på 2000 på y-axeln. Nästa koordinat är 2 och 2880. Ungefär där. Sen blir det 4 och strax över 4000. Så blir det 6, nästan 6000. 8, 8 och 6. Så ungefär. Och sen så får man då försöka dra grafen efter koordinaterna så bra det går. Så ser grafen ut. Om vi har en exponentialfunktion så är alltså den inte proportionell. För det blir aldrig en rät linje. Och här ser vi att det ökar snabbare ju längre tiden går. Och det beror på att vi räknar med förändringsfaktor. Vi räknar alltså procent på procenten kan man säga. Vi utgår från ett startvärde och sen så efter x antal månader så räknar vi procent hela tiden, hela vägen. Så i slutet så ökar det snabbare än vad det gör i början. Och vi kan då avläsa i grafen. Här får vi en sista uppgift. Avläsa grafen. När antalet bakterier är fler än 7000 stycken. Ja, då får vi gå in på 7000 på y-axeln. Så går vi in mot grafen. Och när vi krockar med grafen så vänder vi ner mot x-axeln. Och så läser vi av ett värde där nere. Ungefär 7. Det betyder att när det är mer än 7 dygn. Så är antalet bakterier fler än 7000.